Idag fick jag alla Season 1 OG skins i Fortnite och så här lyckades jag med det. Hej Love, jag har hittat ett sätt att få alla Season 1 skin i Fortnite. Vänta, va? Hur? Min vän, han jobbar på riktigt på Epic Games. Alltså han kan ge dig vilket skin du vill. Oh my god. Men du kommer inte få kontot gratis alltså. Du måste vinna mot mig i massa challenges. Och sen kommer jag ge dig alla skins du vill ha. Oh my god, okej, let's go. Okej, vi är här i din första challenge. Du ska sätta en sjuk no-scope på den här lilla killen där borta. Okej, let's go. Första försöket, kom igen. Lycka till. Höjt. Boom! Nej! Varför är det så svårt? Du kommer aldrig klara det här. Boom! Oh my god, jag har blivit fett nära. Jag kommer igen 360 till och med. Boom. Nej! Oh my god, asså alltså, det är på en omöjlig challenge, asså alltså, jag orkar inte. Bam! Yo! Nej men sluta, du fuskar. Yo! Let's go! Jag vet inte vad som hände, jag typ buggade ur eller någonting. Fett skumt. Okej, nästa challenge. Jag antar att du klarar den då. Okej, Love, vi är här i nästa challenge. Oh my god, är det här spleef? Asså jag vet att du är fett bra på det här, asså det är på riktigt inte fair. Nej! Asså, nej, lägg av. Du får på riktigt inte vinna. Nej, du får på riktigt inte vinna. Försvinn härifrån! Åh! Försvinn! Försvinn härifrån! Yes! Du fuskar ju! Yes! Okej, let's go! Sluta! Boom! Sluta! Yes! Oh my god! Yes! Let's flipping go! Vad sa du? Första till tre på den här? Oh my god! Okej, första till tre. Okej, vänta, jag ska köpa någonting så jag kan fuska. Du fuskar ju! Impulse grenade! Let's flipping go! Vänta, vad händer? Varför kan du inte köpa den? Du sa på riktigt såhär, Love, köp någonting. Och jag bara, okej, jo! Vad är det på riktigt som händer? Ray, vad är det som händer? Nej! Lägg av, jag vill inte dö. Du måste dö. Nej! Jag måste på riktigt vinna här, annars är jag på riktigt en nob. Alltså, jag vill inte vara en nob, alltså jag vill vara en pro, okej? Kan säga hej då till dina season 1 skin. Jag måste ha mina, oh my god, jag måste ha alla de här skin. Om vi inte får mina season 1 skin, du får ha din lilla fake Renegade Raider. Okej, alltså jag måste ha en riktig Renegade Raider, alltså den här är inte nice. Det är inte bara season 1 skin, det är såhär Iconic, Galaxy, det är alla skins. Oh my god, jag vill också ha Iconic som dig. Vänta, jag har ju på mig än nu. Du kommer dö. Åh, vad var det där? Nej! Du är sämst! Nej, skojar. Hur misslyckas man med det där? Du skulle kasta på mig, men ska kasta på dig själv. Det är helt stört att du misslyckas med det där. Jag fick panik. Ja, okej, nästa challenge. Okej, Love, nästa challenge. Jag vill att du ska klara 5 nivåer på den här droppen innan mig. Innan det? Okej, let's go! Vi hoppar ner då. Vänta, jag kommer klara första försöket. Let's go! Okej, du Bush. Hur gjorde du det? Skynda. Stege. Nej! Oh my god. Okej, jag måste skynda mig. Jag måste analysera. Okej, här är min väg. Hejdå. Tänka. Nej, jag har vägen. Jag har på riktigt den vägen. I have the way. Let's go! Vart är du? Det är en chans! Okej, jag måste skynda mig. Nej, hoppa in! On level 3, this is what you will land on. Oh my flipping god. Det här är den svåraste. Okej, vänta. Jag tror jag har det. Sitta och fuska, det är aldrig roligt alltså. Ja! Let's go! Oh my god, ju. Du är så långsam. Let's flipping go. Okej, vad är det du ska landa på nu? On level 4, this is what you will land on. Oh my god, jag ska landa på en svamp. Skojar du med mig? Mannen, du luktar svamp. Jag kommer landa på dig. Ew, that's disgusting, man. Fuska redan, alltså va? Jag har aldrig fuskat någonsin i någonting i mitt liv. Vad ska jag ens landa kanske på? Kanske ett spanska prov. Jag ska landa på. Va? Boom. Vänta. Okej, vilken level är det? Du är här ju. Tjena. Nej! Jag vill vara på svampen. Vad är det här för grej? Okej, du kommer aldrig klara den. Du kommer aldrig klara den. Jag var så nära. Let's go. En till. Om jag klarar den här, vad ska jag landa på? Jag ska landa i en buske. Fett skumt. Okej, om jag landar i den här busken. Nej, du kommer aldrig vinna den här. Okej, var är busken? Okej, jag har det. Boom. Var är busken? Kom igen! Let's go! Jag vann! Nej! Du måste klara level 5. Yes! Du måste klara level 5. Det är level 6. Nej, du måste klara den. Vänta, måste jag klara den här på riktigt? Ja, du måste klara den. My
god. Let's go! Jag klarar första försöket. Jag klarar på ditt första försöket. Okej då, let's go! Okej då. Okej, Love, vi är inne i din näst sista challenge. Jag vill att du ska ta dig till level 30. Level 30 före dig! My god, yes. Okej, jag måste byta beskynda mig. För du är typ framför mig, jag vet inte hur du kom framför mig. Men på något sätt gjorde du det. Oh my god, okej, jag måste byta beskynda mig. Okej, jump, oh my god. Okej, boom. Let's go. Okej, jag kan faktiskt vinna här, jag måste jag bara koncentrera det, mig. Vad händer? Väldigt mycket. Boom, måste flyga jag upp dig, Lube. Jag tyckte du var lite långsam alltså. Vänta, väntar du på mig, är du så dålig? Ja, det var lite, wow. Jo, okej. Drifta, avoid. Okej, man måste avoida dem där. Nej. Okej, här måste man ta lite lugnt så man kan. Let's go. Okej, jag kanske kommer för dig. Boom. Varför flyger du snabbare än mig? Hur kan du vara snabbare än mig på riktigt? Jag använder boost. Hur använder du boost? Du ska köra en loop i cirkeln här. Jo, hur använder du boost? Åh, du är precis här. My god, varför kan inte jag använda boost? Nej, jag vet vad man använder. Oh. Nej! Du är pretty charged, jag lärde mig hur man använder boosten. Jag har lärt mig. Jag missade checkpointen! Nej, jag missade checkpointen! Vilken level sa du? 30, okej. Du tog! Let's go! Okej, kör. Okej, hoppa i här. Boom. Om jag tar mig till level 30, är det sista challengen eller är det en till? Näst sista. Okej. Jag behöver bara klara den här och en till challenge kommer jag äntligen få alla skills. Du får inte vinna, det enda jag är bra på är att bil alltså. Alltså kolla grejen med mig, det är såhär, när jag vinner där, oh my god vad långt jag flög. Nej! Jag är fortfarande framför dig, nej! Nu kommer jag. Nej! Nej! Oh my god, okej. Jag säljer på riktigt. Jag är bakom dig. Nej, lägg av. Jag måste vinna det. Alltså jag måste vinna det för min familj, jag måste vinna det för alla. Hur? Let's go! Hur? Let's go! Nej. Okej, vad är det här? Glass Bridge, what the hell, boy? 23, okej, det är bara 7 levlar klar. Om jag vinner det här är jag bäst på Fortnite. Kom igen. Jag kommer ta såhär OG Skull Trooper. Alltså jag kommer ta alla. Alla skins man vill ha kommer jag ha på mitt konto efter jag vunnit den här. För jag kommer på riktigt vinna den här challengen. Okej, let's go. Jag känner väggen jättemycket. My god, vilka boost jag får. Kom igen, kör! Jo. Okej, jag måste hoppa över de här. Boom, kom igen, jag är på riktigt före dig. Kom igen, jag kan inte. Let's go, boost. Okej, let's go. Kom igen då. 29, en kvar efter den här. Okej, okej, drifta. Eller vad man nu gör. Du fuskar, det är helt otroligt. Oh my god, direkt när jag börjar vinna säger du att du fuskar. Level 30, vänta, måste jag klara level 30 också. Oh my god, vänta, jag måste klara den. Jag dog igen. Okej, vi går vidare. Okej, Love, din sista challenge. Okej, vi är som en boxfight. Som du ser, vi är inne i en boxfight. Okej. Men, jag vill att du ska droppa dina vapen. Droppa dem. Okej, dropp. Okej, zonen kommer, vad händer? Din sista challenge i en pickaxe MVN. Oh my god. Först en till ett, om jag vinner här får jag skins. Yes. Men om jag förlorar får jag ingenting. Yes. Oh my god, okej, jag måste vinna här. Om du förlorar får du ingenting, då kommer jag behålla den här iconic. Nej. Oh my god, varför är du bra på det? Okej, varje gång jag slår dig med den här gör ett ljud. Så jag gör typ mer damage då. För då kanske jag gör ont i dina öron också. Let's go! Kombo! Yes! Oh my god! Renegade Raider, Skull Trooper, Aerial Assault Trooper. Alla skis du kan tänka mig. Skicka mig till nu! Okej, gå tillbaka till lobbyn. Hej då, Love. Jag skickar väl uppgifterna till kontot då. Innan jag gör det så har du en sista liten challenge. Okej, vad är det för? Om du går in på itemshoppen. Okej. Och så går du ner tills du ser Black Cat. Black Cat, ja, vad är det med henne? Ja, jag vill att du ska köpa den till mig. Vad ska jag köpa till dig? Du sa på inte att du kunde få typ alla skins i Fortnite, det make ingen sens. Ja, men jag kan bara få det om någon köper Black Cat till mig. För den är så pass ny så jag kunde inte få. Okej, men det make ändå sens. Okej, jag måste bara kolla så att jag använder kod Perik. Okej, let's go. Så om jag köper den här till dig kommer jag på inte få alla skins jag vill ha i Fortnite. Till och med Iconic, Galaxy, Black Knight. Vet du vad, jag bryr inte ens, jag gör det. Gift.
EX-Ray Purchase. Okej, jag köpte den till dig. Vänta, send en gift. Okej, nu är den skickad till dig. Jag har skickat giften till dig nu. Okej? Ja, du har det. Vänta. Ja, jag har det. Kan jag få mina skis nu? Let's go. Ja, men tack så mycket. Hej då. Va? Jag blev på riktigt skammad.